Hej vänner! Välkomna till den här videon. Och vad ska den här videon handla om? Jo, det förstår ni säkert när ni ser den här, va? All Powers R4000. Vad är det? Jo, det är en kassett som ni ser som har ett inbyggt litiumbatteri och inverter. Vi kan alltså ta ut 230 volt genom de här uttagen. Och R4000 står ju för 4000 watt. Vi kan alltså drifta förbrukare på 4000 watt. 4 kilo watt. Och ha en peak upp till 6000 watt. Det är en stor mästare det här. Det vill jag säga. Och en batterikapacitet på 3456 watt-timmar. Jag kommer berätta lite mer om det i videon. Så ja, är ni intresserade? Häng på, så berättar jag mer. Ja, här har vi skönheten. All Powers R4000. Och det ni ser i bild här, det är vad ni får när ni köper. Det är alltså R4000 och med medföljande bruksanvisning. Den här bruksanvisningen är tyvärr bara på engelska. Tyvärr så finns det inte på svenska. Det som medföljer också är ju då den här väskan med nätsladd för att ladda litiumbatteriet i R4000. Och litiumbatteriet i den här R4000, som jag sa förut, har ju då en kapacitet på 3456 watttimmar. Och 3456 watttimmar, det är alltså förklarat att du kan ha en förbrukare som har 3456 watt och driva den i en hel timme. Så mycket kapacitet är det då i All Powers litiumbatteri då för den här R4000. Och litiumbatteriet har ju också ett BMS. Och BMS står för Battery Management System, som övervakar ifall det är något tok. Om det skulle bli överström eller någon kortslutning eller att det är kallt och det ska laddas batteriet, så stänger den av. Den övervakar helt enkelt litiumbatteriet då. Och den här väger 45 kilo. 45 kilo väger den. Och någonting som jag tycker är fiffigt, som de verkligen tänkt på, det som resväskorna har. De har satt dit en sån här transporthandtag som gör det enkelt att transportera den, att rulla den då dit vi ska med den. Mycket bra. Istället för att bära då 45 kilo av de här handtagen. Nog för att den är kraftigt, men bära 45 kilo, det är ganska tungt. Så det är jättebra det här handtaget. Precis som en resväska då. Ja, vad pratar vi mer om då? Vad ska vi säga mer? Jo, det finns hur mycket som helst. All Powers lämnar ju som vanligt då 5 års garanti på den här. Och de lämnar ju också 30 days money back garanti. Och vad är det då? Jo, det är det att skulle ni inte vara nöjd med den här produkten, så kan ni testa i 30 dagar. Och inom 30 dagar skicka tillbaka produkten, så får ni alla pengar tillbaka. Så är det. Med 30 days back money guarantee. Den här nätsladden då. På baksidan här. Så finns det en liten lucka. Vi trycker där. Står press. Kolla bakom här vad som finns. Lite uttag. Så den där nätsladden ska ju då in. Där. Och de här gula som ni ser. Det är alltså kontakter. Där vi kopplar in All Powers solpanel. Och till den här All Powers R4000 så kan vi ha upp till 2000 watt solpanel kopplad. Den här All Powers är på 100 watt. Så att vi kan alltså ha 2000 watt inkopplad till de här portarna som laddar litiumbatteriet då. Vad fanns det mer här? Det här uttaget som ni ser, det är alltså ett uttag som vi kan koppla ett extra batteri till All Powers då.
så vi kan ha mer kapacitet än 3456 watt-timmar. Här uppe så har vi en, det står circuit breaker, press to reset. Det är ifall det är något tok så löser den här ut. Och för att återställa så trycker man in den då. Den ska vara intryckt. Det står här. Load. Bearing max 45 kilo. Ja, man får inte väga mer än 45 kilo om man ska sitta på den här. Det kommer ju till också att den väger 45 kilo. R4000 väger 45 kilo. Och när vi är inne på egenskaperna här nu. Så har vi ju då kapaciteten som jag sa. 3456 watt-timmar. Om vi nu tittar lite här. Så har vi en display här. Själva all power, sen trycker vi igång där. Nu kan det ses. Ja, det ser väl inte. Jo, vi ser lite där när han startar upp. Och displayen är touch. Så trycker man här så är det touch. Vad har vi mer? Jo, som sagt var, här har vi då uttagarna, 230 volt stickkontaktuttag. Och som det står här, max 16 ampere. Och 4000 watt kan vi ansluta och driva alltså. Med en peak upp till 6000 watt. Så det är en väldigt kraftig sak det här. Så att... 4000 watt, alltså 4 kilowatt, kan vi då ansluta och driva. Här har vi då ett vanligt cigarettpluggsuttag, 12 volt, som vi kan ansluta förbrukare till. Det här känner ni säkert igen. USB, USB-A, USB-C, portar. Och den här knappen är ju då... att man aktiverar portarna. Samma sak med den där knappen. Så aktiverar vi de här portarna. 230 volt. Ja, nej, jag tycker det är en väldigt stor pjäs. Självklart. Men det finns många, många användningsområden. Och det tänkte jag så här att följ med mig till nästa video. Där jag ska förklara lite användningsområden när det gäller just den här. Ja, en sak som är värt att nämna också, ni ser displayen här. Det går också att ladda ner en app. All Powers 2 heter appen. Den har både wifi och blåtand. Så att man kan läsa av hela displayen här i en app på distans då. Man behöver inte vara vid All Powers då och styra den. All Powers R4000 har också en funktion som heter UPS. Och vad är UPS? Jo, det står för Uninterrupted Power Supply. Och på svenska blir det avbrottsfri strömförsörjning kan man ju säga. Så om jag har den här till exempel i elnätet hemma. Eller som i det här fallet en elstolpe där. Och sen så har vi då förbrukare inkopplad här som vi tycker, ja, de måste ha ström hela tiden. Det är kritiskt om det blir strömavbrott. UPS gör det så finurligt att den känner av ifall elnätet från elstolpen till exempel, om det blir strömavbrott, om det faller ur, så kopplar batteridriften in. Alltså jättesnabbt och drifta till exempel om det är en frys eller vad det nu kan vara. Så det är en säkerhet UPS att ha störningsfri, avbrottsfri strömförsörjning helt enkelt. Den känner av elnätet och faller elnätet med något strömavbrott så kopplar batteridriften in direkt och strömförsörjer våra förbrukare. För att få en liten känsla över vad batterikapaciteten är, alltså 3456 watt-timmar, så kan man ju översätta det lite. Om du har en airfryer på 1500 watt så kan du drifta den ungefär
cirka 2,5 timme med den här batterikapaciteten. Och fördelen med litiumbatteri, det är just det att du laddar ju batteriet så snabbt, va, emot vanliga konventionella blybatterier. Ja, mina vänner, det var allt för den här gången. Det går fort när man har roligt, eller hur? Det är så här att vill ni veta mer om R4000 All Powers, så under den här videon, i videons beskrivning, så finns det en länk. Tryck på den så kommer ni då till hemsidan direkt till den här produkten där ni kan läsa mer då, om egenskaper och så vidare. Samt om ni går liksom och tänker, ja men... ja, jag skulle nog tänka mig att vilja köpa och testa den här. Tänk då på den här 30 days money back guarantee. Ni kan köpa den, ha den, testa och inom 30 dagar så kan ni då skicka tillbaka den och få pengarna tillbaka. Och om ni köper den såklart så använd vår rabattkod då. Den finns också i den här videons beskrivning då. Som jag sa förut, följ mig på nästa video. Jag kommer ha en efterföljare till den här presentationen om R4000 då, där jag kommer att förklara lite gällande användningsområden, UPS-funktionen och så vidare. Det var allt. Vad brukar vi säga? Kör snyggt och ta hand om varandra. Tills nästa gång. Hej då!